För att nå framgång inom orienteringsidrotten måste man träna. Både konditionsträning och teknikträning. Alla behöver träna, inte enbart elitorienterare, utan det är viktigt att alla som beger sig ut på en orienteringstävling har en god kondition. Men hur är det egentligen med den saken? Vi frågar några av deltagarna vid sommarens femdagarstävling. Det är dåligt. Dåligt tränar. Sprunget kanske 7-8 tävlingar innan. På hela våren. Det är jobbigt. Åh nej. Kommer du att vara bättre tränad nästa år? Nej. Jag är med bara för resten av familjen är med. Ja, jag tränar sista veckorna. Tre sista. Varenda dag nästan. Träningen har varit måttlig inför förra årets femdagars Falun var jag bättre laddad. Hade en infektion i kroppen så jag kunde springa på 2 veckor innan. Jag springer lite smått till idag. Ja. Springa nästa år? Jag tror det. Träna mer inför den tävlingen? Ja, jag känner det. Men jag tycker det är kul så. Är det skadligt för kroppen att springa 5 dagar i sträck utan att vara riktigt tränad? Vad säger svenska orienteringslandslagets läkare Christer Johansson? Springa 5 dagar kan man göra om man har målsättningen att springa runt och tycka det är roligt. Men då måste man också springa med en inställning hela veckan. Ta det lugnt och titta på fåglarna och leta kontroller istället för att rusa runt. Då tror jag vem som helst klarar av det. Men springer man ut med en dålig kondition och sen försöker man hänga på eliten, va? Då kan man skada sig. Man behöver alltså träna rationellt kanske 3-4 gånger i veckan för att sen klara av att tävla 5 dagar på raken. Och då är man ändå förmodligen ganska mör i kroppen efteråt. Christer reser runt i hela Sverige och ger råd om träning och vad som händer med kroppen. En viktig del i hans arbete är den skadeförebyggande delen. Han besöker varje orienteringsgymnasium minst en gång varje år. Där gör han noggranna undersökningar av varje elev. Han för journal över hälsotillståndet och ger råd om träning. Om du kör med benet fram och tillbaka sådär. Och det knäppar sådär då. Är du ont på den här senan nu då? Ja, det är mycket irriterande. Det känns alltså längs hela benmärgen upp. Alltså det gör det. Det känns att du strålar där alltså. Ja, mycket tydligt. Jag vet inte om du känner mig. Jo, då, visst känner du. Jag känner hela tiden. Ja, för 17 visst känns det. Men det är ju en sak att det känns och att det knäpper. Men gör det ont. Hur är det? Ja, är orienteringsidrotten en farlig idrott med mycket skador? Nej, på elitnivå så har vi ju fått bort väldigt många av de här skadorna genom att planera träningen rätt och ordna till enkla små skydd och tänka oss för helt enkelt. Och jag skulle vilja säga att de flesta av skadorna vi har, de är uppkomna genom slarv eller dåligt planerad träning. Eller otur, vilket händer ibland. Men det är absolut inte en farlig sport. Vi har ju ett fåtal skador om man jämför med andra idrotter. Nästan alla skador är banala. Så att det är definitivt inte en farlig sport. Jag tycker man kan rekommendera den för alla. Om man kan gå på benen bara. Om man är helt otränad och vill börja träna upp sin kroppskondition, hur ska man börja? Då ska man inte börja springa överhuvudtaget, för det belastar ganska mycket. Både på knä och vrister och rygg. Så att då kan man börja med att cykla, gå långa promenader, gärna i skogen. Simma, köra skidor till exempel. Det är träning som inte belastar mycket, men ger bra träningseffekt. När man sen börjar bli vältränad, få en normal kroppsvikt om man nu har gått ner i vikt. Då kan man börja springa i skogen. Och det sista man ska lägga på det är att springa på hårt underlag typ asfalt. Och att köra typ discojumpa med svikthopp och liknande. Det är det som belastar mest då. Så det kräver då att man har en viss styrka för att klara av det. Men allmän gymnastik och de andra sakerna det kan man definitivt börja med. Om man tar det lugnt. We'll be right back.
Vi förstår av det här att det finns ingen genväg till kondition. Det är bara träning som gäller. Hård, kontinuerlig träning om man vill nå eliten. Vi frågar Jörgen Mortensson, elitorienterare, vad han har för synpunkter på orienteringsträning. Man kan ju säga från 1 december då startar ju den riktiga vinterträningen. Då blir det ju inte så mycket med karta, utan det blir ju mest då att man springer på vägar. En del blir det ju snöpulsning faktiskt, och då har man med sig kartan. Om det inte är allt för mycket snö så går det bra att sticka ut i skogen då med. Det är väldigt nyttig träning, bra för styrkan. Sen så försöker jag även åka en del skidor för att man tränar hela kroppen bra då. Men sen så blir det ju ibland att man kan sticka iväg söderut kanske om det finns barmark någon helg eller någon, kanske någon träningsläger med klubben man är borta längre tid. Och då kan man ju få barmarksträning även på vintern. Och det är rätt skönt med sådana grejer. Dels att man ser fram emot det, har något mål i sikte så att man orkar med den här tunga träningen. Och sen så är det väldigt nyttigt också att få köra lite sånt på den tiden på året. Sen så snabbt snön försvinner, då försöker jag träna så mycket som möjligt i skogen. Det blir ju en del löpning på stigar och så, men jag har i alla fall sista tiden försökt att träna mer och mer i skogen, för det är ju där vi tävlar och det gäller nog att få in bra orienteringsteknik och löpteknik, och det får man bäst i skogen om man har karta med sig också. Springer man så mycket som möjligt med karta ute i skogen, olika orienteringsövningar, då blir man ju mer och mer kartsäker. Och det är väl där det kanske har slarvats mest de sista åren, att man har tränat väldigt ofta utan karta när man kanske borde haft karta istället. För folk tränar väldigt bra nu för tiden, det måste man göra om man ska hänga med. Men man måste nog tänka på att ha med sig kartan lite oftare. Man kan lägga upp en träning och utan att ha kontroller ute i skogen. Om man är några stycken så kan man bestämma kontrollpunkter och man kan bestämma att man kör olika vägval. Och på så sätt kan man se då vilka typer av vägval som kanske passar bäst i olika terrängtyper. Sen kan man köra följa John, och när man turas om och bestämmer en kontrollpunkt och någon hänger efter och ser hur den andra gör, och så får man komma med kritik efteråt då, både positiv och negativ. Sen är det dags för nästa att ta över. Det finns många olika varianter på träning, så att visst klarar man det på ett enkelt sätt utan att man behöver mycket förarbete. Att ta med sig karta och träna kartläsning är något av det viktigaste man kan göra som orienterare. Orientering bygger på att hitta fram med hjälp av karta och kompass. Vill man ha tips på olika träningsalternativ kan man hitta detta i böcker som Svenska Orienteringsförbundet har givit ut. Där finns träningstips för alla nivåer, förslag till övningar som man kan genomföra själv eller i grupp. Säkert finns det också i orienteringsklubbarna erfarna och träningskunniga personer som kan ge råd och tips om träning. Tänk på att det inte enbart gäller att skaffa sig kondition. Det gäller också att få in den rätta orienteringstekniken så att man hittar fram till kontrollerna. Kristina Blomqvist berättar om hur hon lägger upp sin träning. Ja, jag tränar ganska lugnt men länge. På de flesta passen, både vinter och sommar. Och jag försöker väl lägga in några snabbhetspass med intervall och kanske lite backe. Några veckor innan de viktiga tävlingarna. Men annars så på vintern och på grundträningsperioden på sommaren, då blir det mycket långpass i skogen då med karta. För att få in tekniken och ha den automatiskt. Det behövs. Man glömmer bort ganska snabbt hur det är att springa med kartan om man inte gör det så mycket. Vi har nu lyssnat på Jörgen och Kristina och hört hur de lägger upp sin träning. Har då en vanlig motionär något att hämta ur deras träningsprogram? Den formen av träning som eliten bedriver idag, den är inte lämpad för andra än eliten. Och det tar många år att bygga upp en sån kondition att man kan bedriva ren elitträning. Men
Som motionär så kan man ju säga att du kan använda samma träningsprinciper, springa, cykla, simma och springa i skogen. Men du får anpassa det till hur du är byggd. Är du överviktig så kanske cykling är bättre än löpning och så vidare. Så man måste anpassa sig individuellt ändå. Träningen ska man alltså anpassa till de egna förutsättningarna. Om man är dåligt tränad börjar man med korta pass och ökar sen successivt träningsmängden. Men ta det försiktigt i början. Vad innebär begreppet att vara vältränad för landslagsläkaren Christer Johansson? Ja, det innebär att man är tränad efter den målsättning man har med sin verksamhet här i livet. En allmänt bra kondition, en muskulatur och kroppsbyggnad som gör att man orkar med jobbet, fritiden och en allmän träning. Så att det är väldigt individuellt.